som stora syster. Och nu talar jag både för mig och min bror här som tyvärr är lite sjuk här idag. Så jag har sagt mycket. Man hade kunnat fånga upp olika teman, saker som vi har gemensamt här som syskon. Jag kunde ha valt det här ena temat som handlade kring idrotten och att faktiskt Hans har ett väldigt gediget sant intresse för att röra på sin kropp. Men ibland så kommer verkligheten emellan för det man hinner göra. Jag kunde också valt det här litterära intresset som jag alla tre har gemensamt. Som det pratade till exempel om Fusse Gottsson, hans första favoritbakbok. Men nu tar vi musiken, för det har också förenat oss. Och han var redan inne på det här, att han flyttade till Sintes. Det är riktigt sant. Egentligen är han syntare, som man vill påstå. Vad var det du sa? Han började, vad var han liggade för, Björn? Jag tror att det är platt och knä. Platt var det. Det var ju för trummis sen. Ja. Och sen så kom det ju faktiskt Ville och Valle och Victor. Bara. Tätt följt av då det här med, vad heter de, Bananet, Rasan och allt det här. Så vi har haft många gedigna svenska förebilder. Gick väl faktiskt över ganska mycket mot det här Beatles också, den här brittiska, men... Beatles är störst, ever. Men naturligtvis, du förstår själv vad som jag tänker på, och dig och musik. Det som gjorde att jag fick flytta hemifrån för att kunna studera. Så nu ska vi försöka sjunga till tonen av Heaven's on Fire av Kiss. Yeah.
Hurra! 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 Hur